Välkommen till Philadelphia onsdag, bibelkväll. Och rubriken är Anden eller köttet. Vi har ju rört oss genom Romarbrevet, några väldigt avgörande, centrala tankar och teman. Och så är vi nu mot slutet på brevet och jag ska läsa från det trettonde kapitlet, vers 11 till 15. Så här står det. Ni vet ju ändå vad tiden lider. Det är dags för er att vakna. Ty, nu är vår räddning närmare än när vi kom till tro. Natten går mot sitt slut och dagen är nära. Låt oss då lägga av oss mörkrets gärningar och ta på oss ljusets rustning. Låt oss leva värdigt som det hör dagen till, inte med festande och drickande, inte med otukt och orger. Inte med strider och avund. Nej, ikläd er Herren Jesus Kristus och ha inte så mycket omsorg om det jordiska. Att begären väcks. Man hajar ändå till när man kommer till den här texten. Och tänker, här skriver Paulus till en ganska så stor livskraftig församling i Rom. Och så har han ju lagt ut evangeliet, talat om anden, det nya livet. Och så mot slutet så kommer detta, låt oss leva värdigt, som eh, tar av oss mörkrets gärningar och tar på oss ljusets rustning. Låt oss leva värdigt, inte med festande och drickande, inte med otukt och orger, inte med strider och avund. Man tänker, ska du skriva detta till församlingen i Rom? Det verkar vara fylleslag, orger, det är strider och avund. Vad är det som händer? Är det ens möjligt? Det där skulle man ju förknippa med den hedniska omvärlden, inte med församlingen. Jag kommer ihåg när jag, när jag var liten, jag minns inte när detta var, men det var sommartid och sent på sommarkvällarna så gick det olika skräckfilmer och jag var förbjuden att se dem, vilket gjorde det hela ännu mer lockande. Jag kommer ihåg när jag smög upp sent en sommarnatt, var alldeles bäckmörkt ute, och såg några snuttar från en film som hette Dr. Jekyll och Mr Hyde. Jag vet inte om du har några referenser till det. Jag var alldeles förskräckt när jag hade sett den, men jag kommer fortfarande ihåg det. Dr Jekyll var ju någon sorts vetenskapsman som i sitt labb höll på med någon, något elixir. Och så dricker han det själv. Och det som händer är ju, han går ute eh, en sen natt, fint klädd, visslar, och i mörkret den där natten så förvandlas den noble vetenskapsmannen till ett monster. Den där drycken han har framställt tar fram en sorts alter ego, en annan individ. Han är, han är två individer, helt olika. i samma kropp. Jag har ibland tänkt på den där filmen när jag läser det här bibelordet och en del andra texter i Nya Testamentet. Hur kan människor som har gett sitt liv till Jesus, blivit fyllda av den helige Ande, varit med i bön och lovsång, Guds rika och varit centrum. Hur kan det plötsligt ändras till det Paulus talar om här? Festande och drickande, otukt och orgier strider och avund. Det är som att allt går åt helt fel håll. Om man, man ska förstå det här fenomenet, för det upprepades i nya testamentets tid och sen har det nog följt Guds församling genom alla tider. Om man ska förstå vad det är Paulus siktar på, då får man läsa den där sista versen. När ikläder Herren Jesus Kristus och ha inte så mycket omsorg om det jordiska, att begären väcks. Det står ju inte i grundtexten det jordiska, utan det står köttet. Ha inte så mycket omsorg om köttet så att begären väcks. Det där ordet kött, köttet, det kan man verkligen få olika associationer till. Jag brukar tänka på sjärkdisken på Ica där jag handlar. Men det här ordet, köttet, beskriver, det ordet försöker Paulus fånga den där dunkla drivkraften som verkar finnas inneboende i alla människor, även efter frälsningen. Det är inte så att allt gammalt är borta, en del gammalt dröjer sig kvar och köttet det är den där baksidan, skuggsidan i vår personlighet. Den där som kan odla bitterhet, en oförrätt som, som slår rot, där man plötsligt börjar drömma om att ge igen istället för att förlåta. Alla har vi den där drivkraften i oss med ordet köttet är Paulus ute efter någon sorts inre motor som vi alla har och som kan starta och som skulle kunna ta över och dra iväg med oss åt ett håll som vi inte önskar. Hans råd, det är ju inte låt bli, utan han säger, ha inte så mycket omsorg om köttet. Rota inte i det. Vad säger han? Ikläd dig, Herren Jesus, Kristus, det är hans råd. Det vill säga, klä dina tankar, dina känslor i evangeliet. Ägna ditt hjärta åt att lovsjunga Jesus. Ta tid i bön, tacka. Låt ditt hjärta gå åt rätt håll. Alla utsätts vi för olika typer av oförrätter. Saker blir inte det vi har tänkt. Det är i det där läget man kan börja Odlade det dunkla i sitt eget liv. Då säger Paulus, gör inte det. Ha inte omsorg om det. Gå inte in på de vägarna. Vad ska jag göra då? Sök dig till Jesus istället. Jag har, en, jag har ett minne av en av de här eh, vännerna från min tonårstid och ungdomstid som kom till tro. Gjorde en radikal omvändelse. Från ett ganska så stökigt liv så tog han emot Jesus. Och det vände, väldigt mycket vände. Och så går det väl några månader så upptäcker Danne, som han hette, att det är så mycket av det gamla jag har kvar i mig fortfarande. Jag, först så är bara euforin att Jesus finns, han älskar mig, den tar bara över. Och så småningom börjar en del från det gamla livet flyta upp. Och han hamnade ju i kris, det är inte heller helt ovanligt. Är jag, är jag Guds barn eller vad är jag? är jag? ljus eller är jag mörker? Det finns någonting kvar i mig. Så gick han för själavård och så fick han ett, ett råd som jag egentligen tror är ett gammalt indianskt ordspråk. Någon sa till honom, det är ju så här att inom dig är det två hundar som slåss. Den hund du matar vinner. alltså Anden och köttet, det som är fött av Gud och det där dunkla jag har med mig som fortfarande finns i mig, det är som två motstridiga, motstridiga krafter. Paulus säger inte, försök strypa köttet, ta bort det. Han säger istället, mata det Gud har fött i ditt liv. Iklä dig Kristus. Ha inte omsorg om det andra. Det finns där, ja, ja, ja. Men släpp inte fram det, odla det inte. Ja, vad ska jag göra då? Sök dig till Jesus, Klä dig i honom. Den här delen av, av kristen tro är också viktigt att ha klar för sig. Vi betonar gärna, särskilt jag, det Gud har gjort, det du får i frälsningen. Rättfärdig av nåd, frid med Gud, tillträde till nåden, fyllda av anden. Du är, du är barn, inte slav. Han ska leda dig, han vill använda dig. Men det är också viktigt att komma ihåg att trots att jag är född på nytt, har anden, frid med Gud, rättfärdig jord, så finns det en dunkel skuggsida i mitt liv som gör sig påmind och som alltid kommer göra sig påmind. Det är lite Dr Jekyll och Mr Hyde. Rådet till dig är, odla inte det, plocka inte där, sök dig till Jesus, ikläd dig honom. Gud välsigna dig.